Tjena och välkomna! Ibland läser man skämt på nätet som kan vara ganska roliga. Men frågan är om hade de varit lika roliga om det hade varit sketcher istället? Så jag tänkte ta skämt jag hittar på nätet och göra sketcher utav det. Så får vi se om det blir roligt eller det blir tråkigt. Vi får se. Förhoppningsvis blir det ju roligt såklart. Jag ska göra mitt bästa, jag lovar. Kommentera gärna vilken som var din favorit. Och tack förresten för att just du prenumererar på min kanal och gillar mina videos. Jag uppskattar det väldigt mycket. Glöm inte bort att just du är bäst. Jag ber om ursäkt att det blir ett lite långt intro, men jag har lite frågor till er. Ibland så ser man roliga sketcher som finns på nätet. Och då har jag ibland funderat på om det var jag som gjorde denna sketchen. Hade den blivit lika rolig då eller hade den blivit skitdålig? Så jag kan testa den om dag om du vill se det. Att jag hittar en sketch och jag gör den exakt likadan. Eller jag försöker göra den likadan i alla fall. Så kan man se om den blir rolig, bättre, sämre, lika eller vad som helst. Kommentera i så fall så jag vet. Och har du några skämt som du vill att jag ska testa på nästa gång om jag gör en del 2? Så skriv till min Instagram och skicka in skämtet. Det får gärna vara lite halvlångt, inte jättelångt men inte för kort, du vet. Lite som alla barnen skämt är ju väldigt korta exempel. Men ja, skicka in bara. Men tänk på detta med. Detta är bara skämt. Detta är inte mina personliga åsikter, vad jag tycker och tänker och så vidare. Utan det är bara skämt. Det kan vara mörk humor, det kan vara vanlig humor. Så ni vet. Alla är lika värda oavsett vem du är, okej. Nu ska jag sluta tragga och vara dryg. Nu kör vi. Så här kommer den första sketchen. Varför är jag så ful? Sluta nu och tänk att du är ful. Jo men, jag är ju jätteful. Ja, du är ful. Men sluta, tänk på det bara. Okej, detta skämtet hittar jag på nätet. Men jag ändrade om det lite. Så vi får se, blir det roligt eller ej? Har du någon bild på olyckan? Här. Vad är detta? Ja, du ville ha en bild på olyckan så man kan få ut försäkringspengar. Jo, men detta är ju en bild på något barn. Jo, men han var en olycka för kondomen sprack när vi var i bilen. Detta är med ett skämt som jag ändrat om lite, annars så blir de för korta och det passar mer på TikTok tycker jag. Vad säger du om en trikant? På riktigt? Jo, det hade jag velat. Men vadå? Du kommer inte överraska mig med en till kille va? Nej. Det är en tjej jag tänkte vi ska ha med. Men det låter ju skitbra ju. Hej. Vi sa ju ingen annan kille. Hon ser sig själv som en tjej. Så hon är en tjej. Jo men... Men... Detta skämtet är från Fluffboll... Detta skämtet är från Fluff... Men jag kan inte säga det, vad är det med mig? Detta är från Fluffbollen 2008. Jag lyckades säga det! Woohoo! Nu är jag pinsam bara. Så, in och prenumerera på honom så är du en riktig king. Ni får en önskning var, så vad önskar ni er? Ja, jag saknar min familj och vill hem till dem igen. Jag önskar samma sak som förra killen önskar sig. Och vad önskar du dig då? Jag saknar mina vänner och önskar att de kom tillbaka. Här är ännu ett skämt som jag hittade och som jag ändrade om. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt detta nu, men jag ska inte säga det mer, okej? Okay? Det upprepas för mycket tycker jag. Mm. Skärpning, Johan. Nu räcker det. Älskling. Ja? Ikväll när barnen har lagt sig så vill jag att du ska visa vad du kan med dina fingrar. Om du fattar vad jag menar. Menar du i sovrummet? Ja, precis.
En kanin och en anka. Hej, hej, hej på dig. Nej, det var inte så jag menade. Detta är bilder som jag sett förut, men jag kan inte hitta dem nu. Men jag gjorde lite humorsketcher utav dem, så som jag minns dem i alla fall. Jag har gjort en liknande sak på min TikTok innan. Så detta är blandade skämt från skämt som jag själv har skrivit, men som jag inte varit nöjd med, och skämt som jag då har hittat på nätet. Nej, men så du vill ändå ha mig? Jag visste väl att du skulle komma krypande tillbaka. Ja, men du tog ju min rullstol. Det du har mellan benen är inte större än en makaron. Ja, du vet du varför din mammas andedräkt luktar pasta. Hur räddar man någon som håller på att drunkna? Man tar bort sin fot som trycker ner dem under vattnet. Nej. Så vad tycker du än så länge? Blev de bra som sketcher, eller är det roligare att bara läsa dem på nätet? Kommentera. Denna var väldigt kort, men jag fick en idé när jag läste den. Så jag kombinerade den med ett skämt som jag skrivit för länge sedan, så vi får se hur det blev. Clueless, rulla klippet. Hur var arbetet som guide idag då? Ja, jag fick sparken på min första dag. Men hur lyckas du med det? Hur är vädret här? Jo, det är strålande. Aj då, ja, det var inte det bästa att säga i Tjernobyl kanske. Nej, och sen när jag var guide i Tyskland på koncentrationslägret så... Förlåt, det var inte meningen. Lady Gauss har väl ingen dött av. Sa jag något fel eller vad? Jag vet, det är mörk humor, men jag gillar det. Och som sagt, detta är inga åsikter eller vad jag tycker eller någonting sånt, utan det är bara skämt, okej? Okay. Det var inte så många som skickade in direkt, det var en person. Men vill du skicka in ett skämt så skicka in till min Instagram, så kan jag ta med det till nästa video om jag nu gör en del 2. Vi får se om ni gillar det för det första. I så fall ge en tumme upp så jag vet. Och då får du även en shoutout om du nu vill ha det. Wow, en shoutout från Lustiga Tankar. Wow, vad mäktigt. Nej, det är det inte. Men nu tar vi nästa skämt. Hur gick du att arbeta på apoteket idag då? Jo, det gick väl okej, men jag fick sparken. Sparken? Hur lyckas du få sparken? Ja, jag hostar och nös i armvecket och en blev arg och en annan blev förvånad och en annan slog till mig. Skojar du med mig? Varför blir du så upprörd över det? Ja, jag vet inte. Kanske har att göra med att jag gjorde det i deras samväck. Jag vet inte. Har du skrattat åt något skämt så tumma gärna upp klippet. Och kommentera vilken av dessa sketcher som var just din favorit. Och du kan även skriva, men detta skämtet gillar jag inte, det var inte bra. Anledningen till att jag vill att du ska tumma upp, det är ju för att då vet jag, gillar du detta eller gillar du inte detta? Ska jag fortsätta med detta eller inte fortsätta med detta? Och tack så mycket för att du tittat hela vägen hit. Så gillar du detta konceptet så tumma upp. Och sen kommer ju även fortsättningen på min påhittade historia som heter Jag är oskyldig. Jag vet inte om du sett den, men annars så tycker jag du ska kolla in den. Jag lägger videon här eller någonstans här på skärmen så du kan klicka och se den videon. Eller om du vill se något mer roligt så tryck på den eller den. Jag vet inte var det hamnar. Vi får se. Och som sagt så är jag väldigt tacksam för att just du prenumererar och gillar mina videos. Jag uppskattar det. Ha det gött. Sköt om dig. Tja.